Krusenberg är en herrgård i Alsike socken i Knivsta kommun, Uppland. Den gulmålade herrgårdsbyggnaden stod färdig 1802 och är uppbyggd på grunden av ett kalkstenslott från 1640-talet som tidigare stod på platsen. Det ursprungliga stenslottet ritades av Nicodemus Tessin den äldre på uppdrag av adelsmannen och krigskommissarien Johan Krus. Detta slott brann dock ned 1717. Den södra flygeln, nu kallad Tessinflygeln, är idag den äldsta bevarade byggnaden på Krusenberg. När det handlar om paranormala fenomen så pratas det ofta om vita frun som sägs vandra runt i byggnaden. Det sägs att i herrgårdens rosa matsal finns det alltid en plats reserverad för henne. Många besökare vågar inte sitta på hennes plats då de är rädda för vad som eventuellt skulle kunna hända. Det sägs även att hon kan få ljuskronorna i taket att gunga samt att hon kan slamra med porslin och bestick. Det finns ingen med full säkerhet som kan säga vem vita frun eventuellt skulle kunna vara. Det ryktas om att hon eventuellt skulle kunna vara en kokerska som arbetat på herrgården. Det ska även finnas en energi som kallas Svarte mannen och han har visat sig för både gäster och personal. Han beskrivs som en äldre man klädd i en lång och sliten mörk kappa. Ingen vet hans namn eller om han har arbetat där. Kanske är han bara en vilsen själ som fastnat på platsen. Det finns även annan paranormal aktivitet som människor har upplevt, som till exempel att ljus är tänt i huset då det borde vara släckt. Man har även hört suckar och stönande i allén, steg på grusgången fast ingen går på gruset. Vissa har hört glas som klirrar i tomma salar och iskalla luftströmmar som drar fram genom korridorerna. Vi utgår alltid från att det finns fler energier där vi undersöker och att det är svårt att fastställa att personen som sägs skapa paranormal aktivitet är den personen vi får kontakt med. Har vi någon med oss? Är det någon som vill säga oss någonting?
hallå. Finns vita damen här med oss? Det ryktas att du är kvar här på herrgården och ägorna. Stämmer det? Tala in i maskinen som Joel håller i sin hand. Försök att prata via den. Ja, vi kallar dig där. Ja. Hallå. Hallå. Får jag sitta på din plats? Vita frun med oss här nu? Är du här? Är du här? Är du här? Är det någon annan här? Är Jenny här? Hallå, kan någon höra oss? Hallå? I herrgården helt tom. Finns det inga energier här? Kan någon säga hej? Vill du att vi ska gå härifrån? Finns den mörka mannen med svarta rocken kvar här? Kan du ropa någonting in i spiritboxen som står på bordet? Hallå, är det okej om jag sätter mig här? Vill du inte komma hit och göra oss sällskap? Jag skulle jättegärna vilja prata med dig. Är det okej om jag sitter på din plats? Hallå? Om du är här, det är du som är den vi kallar för vita frun. Eller då den svarta mannen här. Säg någonting som vi hör bara.
Ett enda ord. Det är vad vi kräver. Vi vill höra ett ord som bekräftar att det finns någonting här. Kan du säga mitt namn då? Vad heter jag? Kom och prata med mig. Vad heter du? Vad heter du? Vad heter du? Lät någonting eller? Det lät som någonting, eller? Ja, det är vissling. Det är vissling då. Kan du säga ditt namn? Där kom det något. Ja. Hörde du vad han sa? Nej. Just när man går och håller på, då ska det komma. Ja. Kan du säga ditt namn? Där är du. Jag har lite klockor som stoppar in under den här. Ja. Hallå? Där kommer den. Jag har lätt inte om jag har lätt inte om jag har lätt inte om jag Jag vet inte om jag undrar vad han låter sig rätt. Är det en kvinna som säger någonting? Finns Jenny här? Kan hon ropa hallå? Jenny! Är du här Jenny? Är det ingen som vill prata med mig idag? Finns vita frun här på gården? Vad heter hon? Där hörde jag någonting också. Det är så lågt. Är det någon här? Hallå? Hallå! Jenny! Kom till den gröna lampan! Gröna lampan! Gröna lampan! Kan du säga ditt namn? Vad heter du? Vi vill komma i kontakt med den vita frun. Vi skulle verkligen uppskatta om du kom fram och talade med oss. Existerar den vita frun här på herrgården? Hallå, kom igen nu då.
Säg ditt namn. Vad heter du? Vad är det som? Jag tror det är som Ronny eller? Ja. Någonting med... Ronny Hjalmö. Ronny Hjalmö. Kan du säga ditt namn igen? Vad heter du? Vad heter du? Kan du säga ditt namn igen? Hallå? Där kommer han. Ja, vi går vidare. Ja, vi går vidare. Hallå? Är Janne här? Där kommer han. Där. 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 Jo, du påminner om det. Men vad sa hon? Vad sa hon? Hallå, oh, förlåt. Sa. Vem pratar vi med? Hallå? Vad heter du? Kan du säga ditt namn? Jag ser ingenting här. Det är verkligen mörkt. Mörkt? Ja, jag är på att gå in i folk hela tiden. Ja. Jenny! Är du här, Jenny? Jag är så här. Säg ditt namn om du är här. Säg ditt namn. Kan du säga mitt namn? Finns det någon som är kvar här på herrgården? Som har jobbat här eller bott här? Hallå? Vad heter du? Kan du säga vad du heter? Kan du säga ditt namn? Hallå? Hallå?
Finns det ingen kvar här? Ingen som är här som vill prata med oss? Kan det vara så? Finns Teresin kvar här? Finns Karl Emanuel kvar här? Finns Emanuel kvar? Gustav? Eller Karl kanske? Säg ditt namn om du är kvar här. Finns det ett liv efter döden? Har du gått sista gången? Fått några EVP:s alltså, men det är svårt att höra. Stanna till. Ja. Är det en kvinna som är med oss här? Var fick den förra också? Ja, precis. Är det en kvinna som är här? Är det Teresin som är kvar här i sitt sovrum? I sin sovkammare? Hallå? Där har du något. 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 Där har du. Vem pratar vi med? Vad heter du? Ja, det kan du. Vad var det så här nu? Ja. Ja, det var så. Hallå. Gäller, säg ditt namn gäller. Om det här. Där kom det ju något. Det är dåligt. Om det här. Där kom det ju något. Det är dåligt. Om det här. Där kom det ju något. Jag ser ingenting. Är det något speciellt med trappan här? Den som var med mig bakom i trappan för länge sedan, är den fortfarande kvar här? Är du här? Känner du igen Mats? Jo, nu måste du göra. Ja. Mats jobbar här. Han tar hand om gäster. Och berättar om er. Hallå. Kan du säga hej då?
Vi ska vara här i rummet. Finns det några barn i det här rummet? Kom fram till det gröna ljuset. Där. Ja. Där var jag pratade. Det börjar hända grejer. Finns det några barn här inne? Gillar du att leka? Hallå. Vem pratar du med? Finns vita frun här? Jag har hört så mycket om henne. Finns hon? Tycker du om att vi är här? Hallå? Vill du att du ska gå härifrån? Säg ja eller nej. Hallå? Finns Jenny med oss? Där. Vart är vita Ljusröst. Vad heter du? Hallå? Ser ni oss just nu? Kan ni se oss? Vad sa du? Kan ni se oss? Vad sa du? Kan ni se oss? Vad sa du? Det är sista chansen nu. Nu har vi varit här hela natten. Kan någon säga hej eller hej då? Hej då! Det går nu. Hej då! Hej då! Hej då! Hej då! Hej då. Då går vi nu då. Hej då. Följer du med mig nu?
Hallå, va? Någonting. Stanna upp lite. Stanna i trappan. Stå på det. Har vi någon i trappan? Var det någon som ropade nyss här i trappan? Vem är jag? Är det en kvinna med oss i trappan? Och far ner alltså. Precis. Håll koll på alla mätare här nu så att om det händer någonting. Och vad har hänt här inne då, Mats? Här har vi ju haft besök som har påstått sig då har stött samman med en ljusklädd kvinna i skallst, ja, som ja. Jag ju tolkar är vår herrgårdsspöket då, Vita frun. Ja, ja. Så att det ska ju bli intressant att se om vi kanske kan få kontakt med henne här. Mm. Nu då när det lugnar ner sig lite grann i herrgården. Precis. Så det hoppas vi på. Ja. Så här ska man kunna tro att Vita frun eventuellt skulle kunna röra sig då? Ja, jag skulle ju absolut tro att det skulle kunna vara så. Ja. Oh ja. Så då är det frågan om vi har någon Vita fru här nu. Ja. Den som vi tror, alla säger, pratar om är Vita fru. Har vi henne här? Så ger det gärna till känna för oss. Det skulle vi verkligen uppskatta. Frun är här, så kan du tala rakt in i mikrofonen som finns på Joels kamera. Kan skrika in där så kanske vi hör dig. Skrik så högt du kan. Jag ställer mig hörna här borta. Du kan ta på lamporna där fram också om det är mer intressant. Som sagt, jag heter Joel. Mats kanske känner igen. Tobias är där borta. Och John. Och vem har vi med där borta? Madeleine. Så jag hoppas att vi är välkomna. Vi vill bara väl. Absolut. Och jag som ju då har varit här på herrgården länge skulle bli så lycklig för att få någon form av signal, bevis, någon kontakt med alla som vi då tror finns här i herrgården. Så ge gärna till känna på något sätt. Som sagt, det finns lite saker ni kan använda er av här för att kommunicera. Ni kan prata direkt i mikrofonen. Ni kan ta på den här lilla grejen här på antennen. Så kommer den lysa upp vad nu antennen är. Där. Pipa. Precis. Madeleine kanske kan dra upp den där. Ni kan sänka temperaturen. Ni kan knacka i bordet här. Gör någonting så vi vet att det finns här. Var inte rädda. Är det okej om vi är här inne i köket? Vi är lite hungriga. Är det någon som kan göra lite mat åt oss? Är det okej att vi är här i köket? Ja eller nej? Om det är okej så kan du lysa upp den lampa. Så vet vi att det är okej.
Eller så bara skriker du rakt ut att det är okej. Annars hör vi inte dig. Jag ska filma dig så att det... Kanske kan ge oss en liten rörelse i något föremål här. Lampkronan sägs ju ha satts i gungning. Försök att göra det igen på sig. Kan du få lampkronan att röra på sig? Gunga lite grann. Kan du höra oss? Om du kan höra oss eller se oss så får du jättegärna gå fram och ta på antennen där lamporna finns under. Kom och ta på antennen. Madeleine, du kan väl ta på antennen och se hur det funkar. Kom och ta på den sådär. Är du en av alla trotjänarna här på herrgården sen förr? Ge oss ett litet tecken. Och berätta. Och sagt, var inte blyga. Kom fram och prata med oss. Säg vad som helst. Jag vet att det kan vara svårt då att få fram ord och meningar. Ta energi från oss. Ta energi från våra apparater som står där framme. Gör någonting så att vi vet att du är här. Ser du den där röda lampan? Men peka på den. Ser du den? Kan du ta på den? Tryck på den. Tryck så hårt du kan. Det blir magen som låter. Kan du göra ett ljud här i rummet annars om du inte kan prata? Kan du knacka i bordet, knacka i golvet eller knacka i väggen, vad som helst? Jag läser om något bakom. Var det mage eller? Eller din, nej. Nej, det var inte mitt. Efter att John frågade så lät det bakom det. Det var inte här. Eller hur, jag såg att du reagerade på det. Ja, jag tror det var hans mage. Okej. Kan du göra ett ljud igen? Vi hörde det, men inte så bra. Vad lät det som en kopp eller vad lät det som? Det lät som ett jättelitet knakljud eller knackljud fast som en liten smäll. Ja, något sånt här också. Ja, fast dåligt. Kan de komma och knacka så här då? Hur många energier finns det här i herrgården? Temperaturen. Ja, temperaturen ändrar sig. Kommer. Ja. Men det
ganska konstant. Ja, ganska normalt det där. Att ska gå ner kanske en 4-5. Ja. Mm. Och det går att inte gå upp. Och ja. Så det blir jag som höjer dem säkert. Är ni rädda för oss eller? Ska vi inte prata med oss? Kom och prata med Mats då. Gör gärna det. Han måste ni känna igen. Jag tror vi har stött ihop med varandra under alla åren här på herrgården. Så var inte det. Kom fram. Kom till det gröna ljuset. Kan du säga hej in i kameran som Joel håller? Heter du Anna? Dog du här? Eller är det som det sägs, att du dröjer dig kvar här för att hålla ett vakande öga över gården? Är det så? Ska vi prova gungan lite om det triggar? Mm. Du brukar gunga på den här, jag har hört. Kom och toppa den gröna lampan, så ser jag att det är här. Min mat. Acceleration på motorvägen. Kan du komma och toppa den gröna lampan? Slå min fot. Hallå. Om du inte själv vill kommunicera med oss, be någon annan energi som finns kvar kanske då att göra det istället. Kom fram och ge oss ett tecken. Det var intressant. Ja, där kör vi. För där, ja. För där kände jag han unga killar. Ja, just det. Han fick ju lite panik. Ja, och jag kände ju en rysning också. Ja, så var det ju. Mm. Så att plus att den pep ju. Mm. Ja, precis. Det var lite EMF-utslag här inne, va? Mm. På det här bordet här. Sätter REM-podden där då. Ska jag sätta den på mitt och främst? Ja, gör det. Ska se. Jag ska fråga den här först. Här är Vita Fruns stol. Eller plats. Är det okej om jag sätter mig på din plats? Jag är snäll och vill inget ont. Är det okej så... Är det inte okej så säger nej.
Kan du komma fram och ta på John? Finns det någon energi i det här rummet? Finns det någon här? Finns vita frun här? Kom och ta på den här röda lampan. Oj, en gång till. Kan vita frun komma och sätta sig på sin stol? Var det du som lät det, Tobias? Ja, det var jag som jag skulle säga. Ja. Mm. På båda öronen, eller? Ena. Vi som jobbar här på herrgården, vi hoppas ju att du, vita frun, eller vad du heter, att du uppskattar att vi vårdar dig, att du har din plats här. Vore väldigt intressant att få ett litet bevis för din närvaro. Så kom fram och ta på lampan här. Och visa att du är här. Gör något ljud i rummet. Min mage. Det är bra att ni säger det ändå. Att det underlättar. Kan du få temperaturen att gå upp lite grann då? Kan du höja temperaturen till 20 grader? Nu rör sig till lite. Där satt jag hamna och fick någon rysning. Mm. Någonstans? Här tror jag satt. Där jag satt nyligen. Det fick väl rysning också. Han hade ju lav och satt där. Mot väggen där, precis. Ja. Mm. Så satt det där man väl. Är det någon här med oss? Ge oss ett litet tecken, ett ljud, en rörelse, någonting bara. Jag tyckte också jag hörde någonting bakom. Nu är din stol ledig. Nu kan du komma och sätta dig bredvid oss. Kom och sätt dig på stolen då. Kan du säga ditt namn in i kamerans mikrofon som Joel har där?
Vad heter du? Är det någon annan här, förutom den vi tror är Vita frun? Kom i så fall fram. Och ge er till känna. Gör ett ljud. Flytta en stol, gör någonting så vi vet att du är här. Finns det några barn här? Kom och lek med den här, jätterolig, och peta på den. Sovrum förut då. Vi sitter i varsitt rum här. Ja, jag kan sätta mig här. Sprida ut oss. Jag har ställt edimätaren på golvet. Den är nu. Är det en podden? Jag tänkte att ställa den någonstans typ här. Fast det är ändå bra att ställa den precis där. Ja, jag tänkte så du ser den på. Ja, det är bra. Jag kör på edimätaren här istället. Se om det lyser upp lamporna någonting. Mm. Kan de komma och sätta sig vid samma bord som jag sätter just nu? Kan du dra ut stolen? Är det någon som kan knacka i bordet? Jag är helt säker på att vi har någon med oss. Det finns någon här i huset. Snälla, snälla. Ge oss ett litet tecken. Ge mig ett litet tecken. Det skulle ge mig så mycket. Låt någon av våra lampor här lysa upp lite grann bara. Hallå? Var inte rädd, det kommer jag med sällskap på golvet så kan vi sitta här tillsammans.
Kan jag komma och sätta dig på golvet? Ta på den gröna lampan då. Jag som låter. Vi vill bara prata lite. Kom gärna hit och gör mig sällskap. Ska vi gå vidare? Det kan vi göra. Eller vad säger du där? Ja, alltså. Finns det någon här? Knacka så här om det finns här. Det lös ju upp alldeles nyligen. Där uppe, ja. Ja. Blå röd. Mm. Var det blå? Är det vibration? Nej. Vibration är inte längst nere. Ja. Ja, men det här. Blåa, vad är det? Det blåa IMF. Precis. Ja, för den där så. Ja, precis. Jag vet inte att det var den ruska, de andra har IMF. Ja, det är IMF. Kan du komma fram till den där igen? Vi såg att det blinkade blått där uppe. På EDI-mätaren. Kom jättegärna fram en gång till. Kan jag knacka så här på pianot? Kan jag knacka så hårt du kan? Kan jag ta på den röda lampan då, här framför? Kan jag ta på den här? Kom och lek med den. Vart från 19,9 till 20,1. Men det är bara... Ja, just det. 0,2. Det är inte så mycket. Nej. Någon som tryckte någonting i golvet. Det lät som någonting som stampade i golvet. Alltså... Alla gick. Någon gnisslande. Fler som gick så alltid. Precis. Kan någon spela någonting, någon melodi på pianot då?
Kan hon säga vilken dag det är idag? Är det måndag eller tisdag eller? Är det okej att vi är här? Undersöker, kommunicerar. Och om ni undrar varför det är så här då att det undersöks och så, så har ju jag som jobbar på ärgården bjudit in Joel och gänget från Paranova här. Så att de är välkomna i huset och vi hoppas att om vi har något väsen med oss också ska tycka att det är så okej. Så att om det är okej så ge oss ett litet tecken med en lampa som blinkar eller någonting. Ett ljud. Minsta lilla tecken uppskattar vi. Ja, det är att trampa på varandra. Ja, precis. Hallå! Som hålls i händerna här. Nu kommer jag. Prata med mig. Kommunicera. Säg någonting. Tyckte det lät något så sånt. Ja, ja. Ja, fast det var så, det kändes inte att det var ganska långt ifrån. Så att det, eller jag, ni var ju ganska bakom mig så att... Här är EMF, den här kommer ju utslag. Ja, de precis. Har den. Ja. Vad ska du... De där. Ska du sända av dem? Ja. Här har vi EM-pumpar. Vi stänger av här nu. Bara få mina båda händerna här så. Ja, sovkammar och arbetsrum här för friarinnan då. Det är så kallt eller? Ja, nu. Så att det är kyligare i köken. Ska jag ställa den här eller? Ja. Fick jag tryck i pannan? Mm. Fick jag tryck i pannan? Ja, det klev in här. Jag fick det nu från ingenstans. På tryck. Det kan ju vara EM-grejerna. Energierna. Ja, vi får se. Jag känner också lite här. Okej, okay, jag fick lite i pannan också. Stickande och tryckande. Den börjar... Har den att klippa? Den börjar lysa. Ja. Titta. Visa upp dem mer. Ja, just det. Finns det någonting här inne? Hon är på golvet och hämtar en elledning på golvet. Vad är namnet? Ta EMF-mattan ner mot golvet och se om det lyser upp mer. Här är ingenting. Ingenting? Nej. Ingenting på golvet? Nej. Ingenstans. Lyser det fortfarande för dig, Madeleine? Ja, i den här nivån? Ja.
Där lyser jag. Om du tar hit en annan EMF-matta, kolla om det lyser. Men nu är säkert att det är gul. Har man varit uppe på gul eller? Ja. Sluta göra det. Kom tillbaka hit. Vi såg att du var här. Så slutar när alla kom. Precis, när alla kommer med sina EMF-matta. Men nu tycker jag att det känns som en lite kyla på min hand där. Jag tycker det känns lite kyligt. Kolla, kolla. Den löser upp blott där. DMF. Ja. Det är kallt men det kan vara drag. Ja, fast den där lyser inte upp blott om det är drag. Är det DMF? Ja. Den löser upp precis när jag ställer. Ja. Det kan ju vara någonting att bara att jag drog kom den. Kom tillbaka hit och sätt dig med oss. Den lös upp när jag ställde den här. Du verkar gilla Madde. Vi ville inte skrämma dig. Det var inte meningen. Så kom gärna tillbaka. Var det här var ett barn eller nej? Nej. Eller inte? Så det inte var något sätt att vara i alla fall. Du får gärna sätta dig bredvid mig här. Men alltså att din EMF-mätare gick igång här. Det känns lite grann som att någonting eventuellt fanns här. Satt här kanske. Mm. Och du satt det här. Mm. Det går ju bara att spekulera förvisso. Men, den löser ju upp ganska mycket. Mm. Och den där löser ju upp blått när jag ställde den. Jag hoppas jag fick med den på en film. Ja, med den temperaturen känns som det är kallt. Alltså jag tyckte jag kände kyla här alldeles nyligen när, på min arm. Men det drar ju säkert från fönstret här också. Men, jag känner lite det kommer bli kallare ute så att det kanske nästan kallare oss i fönstret. Samtidigt så löser jag den här blåa lampan upp också lite grann. Mm. EMF-lampan. Och sen hennes EMF-mätare gick igång. Mm. Kom gärna tillbaka. Du kan ta på den här röda. Så vet du att du är här. Jag ställer den här och kollar hur kallt det är i fönstret. 20. Kan man sätta det här bredvid mig igen? Alltså jag känner kyla här. Jag känner också lite grann. Det var nog kallare i fönstret. Nej, det är till och med nästan varmare där. Ja. Jag kände vid min kind kyla. Från ingenstans. Ja, ja. Jag kände ingenting när ni sa det, alltså, men jag kände det nu. Kom och ta min hand. Sätt dig bredvid mig. Här, titta. Är det den här? Ja, det är den här. Ja, titta. Det är ett modem här. Mm. Och den? Ja. Har du ett wifi? Okej. Ja, den kommer ju ut så också. Den är ju inga konstigheter. Precis. Men, ja. Kan den ha gett? Nej, inte där borta. Nej. Då skulle den ge utslag nu. Den ger inga utslag överhuvudtaget. Ja, då skulle den ge stötvis. Ja. Precis. Och du har ju utslag här nu. Mm. Och du har ingenting där borta. Nära. Nära, här. Nära. Över bordet, precis. Är ja, precis. Just där. Ja. Någonting är, ja precis. Ställ ner rempodden när jag är på golvet. Där, här någonstans. Kom och ta på den här. Kolla. Är du här nu så låt det lysa på den andra lampan också på en gång. Visa oss nu. Alltså det där är... Nu är du uppe på gult också. Det är ingenting.
Nej, jag går nära på lite grann. Ja, jag måste gå jättenära för att få. Jag är ju liksom bakom stolsbenet också här, liksom inte från den sätt, ja. Eller bordsbenet, ja. Här lyser inte upp någonting. Mm. Ja, men ingenting. Jag ska inte ha en sån här då. Vi gör så här, vi ställer dem där. Ja, men du kollar dig fortfarande. Ja, det är sant. Kolla då så inte är modemet jag håller på nu. Går det dra ut modemen på mig? Ja, vi ser, jag tänker kolla. Ja, det är ju så extremt stor. Borde en sladd taget där, va? Ja, den sladd som hon bara tar ut. Ja, dra ut den. Så du släcker ner det där. Nej, det där var till den. Är du taget bara? Ja, den kommer nog ta ut bara... Är du har någon ström via nätverkskabeln på det där, kanske? Ja, jag tror att... Jag ser den inte riktigt härifrån. Det är den här, man kan ta ut den här, bara den här lilla. Ja. Så, nu är den ute. Nu är den slocknande. Ja, nu ger den inga utslag här längre. Nej, den försvann. Var det annat här? Det var fan modemet. Det var modemet som... Ja, okej. Spöker. Vad skumt ändå. Ja. Hoppar nästan. Eller så är det spöket som bara... Jävlar. Jag kan kolla om de kommer tillbaka. Det kan ju vara till slutet. Ja. Ja, men nu har vi uteslutat allt. Nu har vi tagit bort det där. Nu är det bara att försöka några minuter om det går att få på riktigt där. Mm. Annars byter vi rum bara. Ja, kolla, här gör ju ingenting. Nej. Nej, den där är inte. Nej. Utan det måste vara modemet som jag kände av. Men lite skumt då. Ja. Det är sådär. Ja. Då kan ju moddes också vara. Ja. Det är svårt att utesluta. Ja, om jag ska vara helt ärlig så tror jag att modemen gör ganska mycket att det... Mm. Däremot så tyckte jag kände kyla när jag satt i soffan där. Och det är ju... Ja. Men sen om det är drag eller om det är någon annan. Ja, jag känner inte nu. Jag känner bara en snabbis liksom. Mm. Ja. Det var som en löp. Först kände du, sen kände han. Ja. Och sen kände jag ett plötsligt. Ja. Kinder gick som runt. Ja. Mm. Sen borta igen. Någon gick genom rummet. Ja, eller någon satt, någon kanske satt där. Mm. För hon fick ju massa EMF-utslag då. Men ja, modemet. Men jag tyckte det kändes som kyla. Mm. Och som sagt, jag ställde upp ED-plussen uppe i här uppe. Ja, och den gick inte ner, den gick nästan upp. Ja, ja. Ja, det är ju konstigt faktiskt. Utande golvet. Ja, precis. Som det här var tidigare. Vad har jag fick du från här då? Precis. Här fick jag tryck över bröstet. Och... Ja, mm. Precis. Det var här kunde det vara en unge, eller? Det var här eventuellt har varit någon barnsängs incident av något slag förut. Ja. Precis. Du kan sätta dem på golvet. Finns det något barn här? Kom och lek med den här röda, den är jättekul. Tryck på den.
Kom och ta på någon grön lampa eller röd lampa. Gör någonting. Kan du få temperaturen att höjas eller sänka sig? Kan du höja temperaturen med 1 grad? Nu var det min mage igen där. Kan hon komma och ta på den gröna lampan? Kan du putta ner en apparat och stå på bordet? Ta så hårt du kan och putta den, tryck på den där gröna lampan. Men då ska han hoppa upp och hoppa på bordet här framför mig då. Kan du hoppa på bordet? Kan du slå näven så hårt du kan i bordet? Kan du knacka bordet som jag gör? Kan du knacka i bordet? Krusenberg herrgård är en gammal fin byggnad med gamla anor. Vår undersökning med vår spiritbox SB11 gav en del IVPs som tyvärr var lite för låga jämfört med vad vi brukar dokumentera på andra ställen. Varför rösterna är så låga är svårt att svara på. Kanske har de dåligt med energi för att kommunicera. Eller är de kanske för blyga då ingen annan undersökt herrgården tidigare. Men att det är intelligenta energier som kommunicerar märker man på svar som till exempel när både jag och Tobias hör våra namn. IVP:n som säger Tobbe låter inte som det kommer från vår spiritbox utan det känns mer som en IVP som videokamerans mikrofon fångat upp. På frågan om Vita frun finns med oss så får vi svaret nej. Där rösten låter som en äldre dam som svarar. Det är svårt att veta om detta är Vita frun eller någon annan energi som svarar oss. Är du här? Är du här? Är du här? Vi försökte även med positiv provokation genom att sätta oss på Vita fruns plats och be henne säga något. Tyvärr så gav detta inget resultat. Bland de IVPs vi fångar så får vi namn som till exempel Janne, Andy, Dagny och Tore utan att kunna bekräfta att dessa arbetat eller bott på herrgården. Vad heter du? Vad heter du? Vad heter du? Där kom det ju något. Det är för dåligt. Om det här. Där kom det ju något. Det är för dåligt. Om det här. Där kom det ju något. Det är för dåligt. Vi får dessutom 2 olika IVPs som säger var är du inom loppet av 2 minuter. Återigen så kan det vara svårt att höra hela meningen då rösterna är ganska låga. Kan du säga det namn? Där kommer den. Jenny och Fanny lyckas återigen återkomma under vår undersökning och det känns numera helt normalt.
Vilka är dessa energier? Det vet vi inte. Kanske är det våra ambassadörer som hjälper oss att kommunicera med andra energier. Förutom det så fick vi en hel del EMF-utslag på olika platser i herrgården. Det är även kul att kunna visa upp naturliga EMF-utslag som till exempel den vi fick i ett av rummen där ett modem låg gömt bakom en soffa i fönstret. Leta alltid efter naturliga orsaker till utslagen innan du utgår från att det är paranormal aktivitet. I det här fallet så lyckades vi finna en logiskt onaturlig orsak till EMF-utslagen på våra EMF-mätare. Vi försökte få kontakt med Vita frun och Svarta mannen, men det är svårt att bekräfta att eventuella röster och namn skulle vara någon av dem. Vi kände även av kyla, speciellt på en våning i ett av rummen. Detta var ju rummet där modemet fanns, så vi kan inte bekräfta denna kyla med EMF-utslag då dessa var helt naturliga. Vi fick däremot EMF-utslag på våning 2 vid pianot, men tyvärr inga EVPs. Sammanfattningsvis så dokumenterar vi en hel del intressanta EVPs som visade på intelligens och som följer den röda tråden vi arbetar efter. Det går som sagt inte att säga att vi har kommunicerat med Vita frun eller den Svarta mannen med bestämdhet. Det vi kan säga är att vi kommunicerat med något, och det kan lika gärna vara helt okända energier som dragits till platsen då vi börjat undersöka. Det behöver alltså inte vara platsbundna energier vi eventuellt har kommunicerat med. Detta var vår undersökning av Krusenberg herrgård. Ett stort tack till John Lietz, Madeleine Karlsdotter och Mats Gustafsson som hjälpte oss att undersöka Krusenberg herrgård.